Hej, jag heter Daniel. Och jag heter Linnea. Och idag ska vi fira att Täby bibliotek har funnits på YouTube i 10 år. Yes! Och vår första video var jag som simmade och tipsade om en bok. Och idag är det vi två som simmar och tipsar om en bok. Och om 10 år så är vi kanske 3. 3? Ja. Och vi vill tipsa om boken Simmarna av Julie Otsuka. I boken får vi följa en grupp som simmar i en simhall. Men en dag så dyker det upp en mystisk spricka. Exakt. Och det är därför vi idag simmar i Rönningesjön istället för ett bassäng. Och passa gärna på att se några av våra härliga videos från våra 10 år på YouTube. Nu simmar vi igen och vi ses på bibblan.